Jag börjar med att linda vinttråden efter krokskaftet ända ner till krokböjen. För att få någonting att binda på efteråt och för att flugan ska bli lite mer stadig. Den ska glida omkring. Så att materialet inte ska glida omkring på krokskaftet. Där nere. Brukar jag binda in på E12 lite liten skärt bak i. Den kommer att ligga under vingen. Den kommer inte att synas, men den hjälper till att stabilisera flugan när den står på vattnet. Nu vill den inte. Nej, så ska den funka. Man kan om man vill avstå från det. Binda in en skärt på E12, eftersom nattsländer inte har några skärt. Som jag får till. Så där, då har jag bundit upp så den har skärt. Sen gör jag en ögla. Öglan ska jag använda sen när jag ska göra en ribb på E12. Så. Det är kroppsmaterialet. Det här är medium brown dun variant. Alltså brunt med lite grått i. Original är det haröra som jag använder på den här, som på många andra flug. Jag bindar in materialet på mitten. Och det är för att jag vill få kroppen tjockare bak till och smalare fram till. Så den är som dubbel här i början. Ta och lindar på det på bindtråden lite grann. Egentligen ingen större betydelse, men den blir lite stadigare. Så då har man en kropp som, om den är perfekt, ska gå bak, vara smalast fram och lite tjockare bak. Nu tar jag den öglan som jag har gjort, tvinnar lite grann och så gör jag en ribb. Någorlunda jämnt efter kroppen. Så. Jag vet inte om fisken bryr sig så mycket om den här ribben, men den får flugan hålla lite bättre. Men den kroppsmaterialet tar inte och livs ut lika lätt av ingen ständer. Vingen består av två stycken E12 fjädrar, alltså det är gräsandshonans vingar, bröst. Och bröstet som dun, bröstdun som använder till ving på E12. Först så lägger jag vingen på här. Och skaftet är det som jag binder på. Skulle ligga ovanpå krukan. Två varv brukar räcka.
Sen drar jag den här ringen försiktigt framåt. Den kommer då anta en lite böjd form. Den ligger efter kroken. Sen kan jag ta och binda fast den. Så. Det blir mera nattsländelik. Nästa vinge som jag binder på, för jag binder två vingar ovanpå varandra. Den lägger jag rakt ovanpå den här. Vi gör likadant där. Binder en, två. Och så drar jag försiktigt fram. Tills jag tycker att det ser bra ut. Det ser rätt hyfsat ut. Binder man bara en vinge, det blir för tunt. Och fisken gillar den inte så mycket som du har två. Och tre blir det för tjockt. Så det kommer lagom med ljus genom vingen. Nu är det hacklet som ska dit. När jag binder hacklar så använder jag två stycken hackar. Ett hackel som är svart och vitt. Så binder jag först här in. Och på det binder jag brunt hackel. Beroende på hur jag vill att den här. Ursprungligen så använde jag pre-hackel, men nu kan jag variera hur jag vill att det här är. Hur jag vill att, vilken nyans jag vill ha på hacklet. För binder jag först in den här och sen den här, då får jag ett mer brunt hackel. Binder jag in först den bruna och sen den här, då får jag ett mer ljust hackel. Då kan jag anpassa den till de naturliga nattsländerna som finns i vattnet. Den här gången tänker jag ta först den här som jag inte kommer ihåg vad den heter. Men det är ett vanligt... Ja, vad heter det? Ja, jag kan skriva sen till beskrivningen på bildbeskrivningen. Det här är en Hoffmann-hackel. En väldigt långa hackel, behövs ingen hackeltång till dem. Hackel jag kan rekommendera. Och det här, det är ett metshackel. Det är också bra hackel, men de här tenderar att vara lite kortare. Så att... Då behöver man en hackeltång för att få ett bra grepp. Försök att inte vinna ner så mycket av den första. Man kan försöka dra fram och tillbaka så att man får. Det är det sista hacklet man binder in som kommer att ge mest karaktär åt flugan. För ett brunt hackel så... Tar du lika många varv med det så kommer det att bli mer brunt. Nu kommer det bli ganska neutral. Jag binder in den några varv så att den inte råkar rulla upp sig sen. Ta bort. Så. Det gäller att få ett någorlunda hyfsat huvud på den. Det som återstår nu är ju att få dit ett par vippfinners på den här flugan. Det blev inte en perfekt i ett håll, men vi kommer att fiska. Vi kommer att dra många avringar här. Om det inte hamnar i ett trä för det förstås. Det tror jag. Kanske någon regnbåge också.
Så. Det är bara fin putsning på den här flugan, så är det perfekt. Det här blir en ganska buskig nattsländ och det är bra. Jag märkte att mer buskiga nattsländer brukar fiska bättre än de som har lite mer perfekt bunna. Jag tror det har att göra med att fisken tror att när den är så buskig, den fladdrar ju med vingarna och då blir det så här lite rufsigt. Just innan den ska lyfta och då kommer fisken och tar den innan den hinner smita. Ja, det var min beskrivning av någon binder en E12. En av de bästa torrflugorna för fiske efter harröring i Norrbotten. Tack!